Välkomna till söndagmorgon i Sundhult. Dags att flytta kvigorna här lite grann. Kvigorna som vi har tillsammans i solskensfarmarna. Och det vi försöker göra det är att vi delar av våra hagar i mindre hagar så att vi kan flytta dem oftare för att få längre vila på gräset och att de verkligen ska beta det gräset som finns i den delen där de är, eller att de trampar ner det gräset som de inte betar. Är det för stor hage så äter de mer av glassen så att säga. Bara det goda gräset, och så går de och betar det och så växer det upp nytt i andra änden av hagen efter ett par dagar, så betar de det hela tiden. Och då får vi inte tillväxten på rötterna på gräset som man skulle kunna tänka sig. Här är också ett bra exempel på marker som det inte är så lätt att odla annat på. Om vi tänker på matproduktion. Ropa Ronja på de andra kvigorna att de ska komma. Med de här klipporna som är här. Lite skog. Höll på att säga, med lite träd i alla fall. Och så den typen av mark. Som ger lite andra örter och så. Och här passar det inte jättebra att odla mat. Vegetabilisk mat på det sättet. Utan här låter vi djuren få arbeta genom att beta. Och på så sätt göra mat av det som vi inte kan göra mat av här på den här marken. Av gräs och sly och så. Det är ju idisslare överlägsna människor att de kan äta gräs och omsätta det till näring till sig. Ska vi se om vi kan öppna upp för dem i en ny hage här. Tar jag öppna här. Så. Har vi kopplat bort elen. Ja, nu kan ni komma. Ja, helt okej att komma in här nu. Kom ni. Jo, så det här stängslet, det håller ihop gruppen som om rovdjuren gjorde förr i tiden när de höll ihop jordarna. Och så gick jordarna och så betade de, och så den biten de betade just nu, där gjorde de ifrån sig också, gödslade. Och sen gick de vidare och så gick de runt markerna och så kom de tillbaka senare, men de höll ihop i en grupp. Men då, när vi började att ha hagar, där inte rovdjuren tryckte ihop dem, så har de spritt ut sig och så har de kunnat äta bara det goda gräset egentligen. Och trampa inte ner lika mycket. Så vi försöker hitta en nivå som passar oss här i våra marker. På många ställen där man kör den här principen fullt ut och flyttar man, då har man ett stängsel och flyttar varje dag. Vi siktar här nu på att prova var tredje dag ungefär, för det är ungefär i tre dagar när de betar så hamnar gräset i chock och har ingen tillväxt, och sedan efter tre dagar så börjar återväxten då. Men vi är inte helt färdiga så att vi kan köra det fullt ut än, utan vi behöver arbeta med vattenförsörjningen ute i hagarna
Så därför låter vi det vara öppet tillbaka, för de har vatten, färskvatten som de kan dricka borta i den änden. Men senare så kommer vi att komplettera och förbättra med vatten också, och då kan de, då stänger vi in dem i den här lilla biten som vi precis har släppt in dem på här, och så att de har vatten och alltihopa här. Så får de gå där i tre dagar ungefär, och sen flyttar vi vidare. Och det är en pågående process, vi lär oss. För det är olika i olika hagar, hur blöta de är, vad det är för typ av gräs och hur de ser ut och hur vi kan dela av dem. Och det där är en process, man får prova och så får man titta vad som händer med markerna, och sen får man justera då till nästa gång djuren kommer förbi. Och det där blir skillnad. Nu har vi haft en väldigt kall vår, så gräset har växt ganska så långsamt här. Det är skillnad på då i början på våren när det är så kallt, på sommaren när det är full tillväxt, och sen så går tillväxten ner då mot hösten också. Så det gäller ju att hitta rätt nivå, hur många dagar, hur stora bitar vi ska stängsla av och hur vi kan stängsla av på ett snabbt och lätt sätt. Så det här ser ni också en stripp som vi har haft, så vi har delat av den här hagen i tre bitar. Det plaskar. Kommer en bäck här. Men runt om i våra hagar. Så har vi vatten som kommer ifrån vår pump. Alltså den gårdsbrunn som vi själva dricker vatten. Som är filtrerat, UV-behandlat och så. Så att de får färskvatten ute i hagarna. Överallt. Vi har dragit slangar uppifrån Sundhult upp, alltså huset, och så ut i hagarna så att vi kan få vatten till dem. Och det vi ska göra nu, det är alltså att göra ett sätt så att vi kan dra upp mobilt vatten till de olika delarna. Och den här hagen som vi är just nu i, det är den som är längst bort från Sundhult ungefär. Ja, vi har Sundhult där borta. Ligger väl en 500 meter upp. Eller 500 meter bort, så att det blir lite slang och så då. Jag tror de är nöjda där nu. Så i början på nästa vecka så ska vi flytta dem på till andra sidan vägen där och stängsla av den också. Så gör vi med betesdjuren i solskensfarmarna, ska jag säga. Där Sundhult är en del. Solskensfarmarna som är ett samarbete mellan ett antal grannar som äger ett företag ihop och har de här Highland Cattle-djuren här. Vi äger den besättningen tillsammans, och så arrenderar vi mark i första hand av oss själva och sedan marker i bygden. Och vi arbetar för fullt för att hitta rätt process som kan passa på våra marker här. Små skogshagar. Ganska blöta på många ställen. Och vi lär oss hela tiden, och det kommer vi att göra ett tag till. Som sagt, vad man får prova och se vad som händer och förbättra sig lite för varje år, så att man hittar rätt nivå på det. Nu ska jag tillbaka och ha en härlig söndag här i Sundhult.